Och välkomna till min YouTube. Jag är Marvin och jag är 30 år och kommer ursprungligen från Filippinerna. Jag har bott i Sverige i cirka, vad är det nu, 25 år. Och ja, jag trivs jävligt bra. Nej, jo men det gör jag. Jo, jag tänkte med den här videon att klippa ihop några minnesvärda stunder från 2018. Så får ni ett litet hum på hur 2019 kommer se ut. Vad som bjuds på den här kanalen. Och jag och min dotter har alltid sagt att när vi har kommit på 100 projekt, idéer, whatever, så skulle vi sätta igång. Och jag känner att vi har kommit till det nu. Förutom att jag är lite nervös, så jag är jättetaggad inför det här. Jag hoppas att ni finner det här intressant, inspirerande och underhållande. Liksom jag. Ja. Är det någonting som ni tycker är jätteintressant och vill att vi ska fördjupa oss i, får ni jättegärna hojta. Det finns YouTube, det finns Facebook och det finns Instagram. Ja. Vi ger det här en chans. Så får vi se. Men nu, njut. Thank you.
gjort. Ja, vi får se vad 2019 bjuder på. Jag är jättetaggad. Jag är lite smått nervös, men jag är jättetaggad, verkligen. Men jag hoppas att ni kommer tycka det här är lika kul som jag. Underhållande, intressant och ja, lärorikt kanske. Jag tyckte det var kul att göra det. Lite utmattande, men väldigt roligt. Jag är så taggad inför 2019. Jag kommer vlogga så ofta jag kan. Allt beror på vad jag kan bjuda på. Ja, jag hoppas att jag kommer kunna vlogga ofta. Och med detta sagt, så glöm nu inte att följa på YouTube, följa på Instagram och på Facebook. Hojta, är det någonting, skriv YouTube, Facebook och Instagram. Använd det väl, så ses vi nästa gång. Okej? Okay? See you. Okay. Uno, dos, tres. I'm a buff baby that can dance like a man. I can shake a muffin, I can shake a can. I'm a tough tootin baby that can punch all your buns. Punch all your buns, I can punch all your buns. If you're evil witch, I will punch you for fun. Punch you for fun, I will punch.